jobbigt att få det här pusslet att gå ihop. Vi är tillgängliga. Vi är uppkopplade. Vi uppdaterar oss ständigt. Vi googlar, bloggar, facebookar, twittrar, multitaskar. Det ska man ju göra nu, va? Många hjärn i elden. Men då är det så här att vår hjärna, den har inte hängt med i den här industriella utvecklingen och sen in i informationssamhället, utan den är kvar på stenåldern. Och på stenåldern så hade vi inte alla de här olika kommunikationsmöjligheterna som vi har idag, självklart, utan då hade vi det här. Det här, alltså realtidskommunikation. Och för den typen av kommunikation är hjärnan programmerad. Den är programmerad för att agera på varje nytt informationsbudskap som vi får. På stenåldern så hann man ta emot informationen, och vad som händer då, det är ju att kroppen drar igång en process, och man ska antingen springa iväg för det kommer fienden, eller så ska vi ut och fälla björnen. Så kroppen drar igång. Men vad händer då på dagarna när vi nås av tusentals och tusentals informationsbudskap? Ännu mer här i Stockholm, men i Båstad där jag lever och verkar nu för tiden, här är det ju bara stormar in information. Och vad händer när jag sitter där vid mitt kontor och ska försöka jobba effektivt med den här grejen? Och pling, säger det i mejlen. Jag ska bara kolla. Så går in och, jag har ju stängt av i det här plinget. Det har vi ju inte nu för tiden. Men ändå på något sätt så ser jag det. Ska bara kolla. Den måste jag göra. Lägg tillbaka den och markera den så att jag inte glömmer bort att jag ska komma ihåg att göra den igen sen. Och vad var det nu jag höll på med här då? Så ringer telefonen. Men det ska jag göra. Skriv eller, den ska jag göra sen. Och vad var det här nu då? Den måste jag komma ihåg att göra sen. Och för varje nytt budskap så drar vi igång. Skapa, skapa, skapa. Påbörja, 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 påbörja. Så några minuter in på mitt arbetspass eller min dag så har jag börjat att jobba med massa grejer, och jag ska ju vara effektiv, så då ska jag ju vara multitasking, har jag läst här på nätet någonstans, och då ska jag göra allting samtidigt. Och herregud, så 30 sekunder in på min arbetsdag, då lägger jag min energi på att uppdatera mig på vad jag inte ska glömma bort. Det här är mina bollar, för er som inte förstår det. Uppdatera mig på vad jag inte ska glömma bort att jag ska komma ihåg att göra sen, ni vet, när jag får mer tid. Det här är varför jag vill liksom bara fånga in det här. Vi känner igen oss de flesta i detta. Det är kanske 5 personer här inne som har full koll på sitt liv, men resten av oss kämpar hela tiden. Och det är på grund av den här stenålderskärnan. Vi påbörjar en massa grejer, men hjärnan har inte förmågan eller ett nedärvt beteende att faktiskt besluta och värdera. Ska jag göra något eller inte? Jag blev annonserad upp på scenen. Här kommer Anna och ska ge er några bra verktyg. Och fasen tjej, det går inte så snabbt och så lätt som att jag kommer hit. Men mitt viktigaste budskap,